då hade jag tur. Alltså en väldigt tur. För att på den tiden så skrevs det inte så mycket böcker om er, om idag. Utan det var väldigt mycket så här, författaren skrev om sin egen barndom. Så att jag tror att tzatziki behövdes. Och så blev den så populär. Ja, den blev så populär som ni kan inte ana. Och så skrev jag en bok till. Och så skrev jag en bok till om tzatziki. Har ni läst någon av dem? Mm. Eller sett filmerna? Mm. Och det blev filmer. Och till slut var mitt liv bara fullt av tzatziki. Jag var så trött på honom. Så att jag, så här, nej, men jag kan inte stå och prata om tzatziki och Molly Nilsson en enda gång till i mitt liv. Utan, för då kanske jag måste ta gift. Och så slutade jag att skriva om tzatziki. Då hade jag skrivit av 3 böcker om tzatziki. Och kom ihåg, nu pratar vi så länge sedan, att det fanns inte mig, utan man skrev brev till varandra. Och så fick jag brev. Brukar ni skriva till författare? Eller mejla till författare? Ni kan göra det. Alltså det är ett väldigt bra sätt, har jag lärt mig. Vad som hände, det var att jag fick brev från barn som sa så här: hör du Moni, när kommer nästa tzatziki-bok? För det är de enda böckerna jag vill läsa. Och så fick jag svara så här: men tyvärr, det blir ingen. Nu måste skriva en ny, för vad hände med farfar? Och vad hände med det? Och vad hände med det? Och så sa jag så här: ja, men det får ni där komma på själva. Sådana böcker älskar ju jag, när man får tänka slutet lite själv. Men det fick inte de. Och nu ljuger jag hem. Jag fick svara på kanske 1000 brev. Så här, nej, det blir inga tzatziki-böcker. Det fanns alltså inte mejl och dator och så att man fick skriva och gå och köpa frimärken och gå till posten. Då började barnen skicka så här nya böcker som de skrev själva till mig om tzatziki. Och några alltså fruktansvärt bra. Så att jag kunde inte låta bli att skriva böcker. Nu ska jag ge er ett fusktips. Kommer jag hem och då gör jag så här. Brukar vi nu på skriva, vem är skriva fröken? Det är du? Ja. Hej! Ni har väl inte kommit så långt, men jag vet ni kanske kommer komma till synopsis och skriva så här tankekartor. Kanske det. Kanske? Ja. Mm. Får ni göra det i skolan? Mm. Ja. Jag gör aldrig det. Alltså jag tycker det är så svårt. Men när jag skulle skriva 4:e tzatziki-boken, då skrev jag sån tankekarta, för jag var så osäker på om jag hade tillräckligt mycket att skriva om. Och skriver jag sån tzatziki, åker till Grekland, farfar dör, han kommer hem, är lite så här kär i Sara, och så går han ut 4:e klass och så, ja, är det klart. Och så börjar jag skriva, och tzatziki bryr sig inte den minsta om min tankekarta. Han stannar i Grekland en halv bok. Och när han kommer hem till Sverige så är han ju jättekär i en tjej som heter Sara. Alltså han har slutat vara kär i Maria Grinvall. Och hur är det? Är det någon som går i 4:an? Är ni lite... Ja. Ni har gått ut 4:an. Ja, men då när ni var så här gick i 4:an och var små. Nu är ni stora. Men om man är kär i någon, men hur vet man om den man är kär i kärleken tillbaks? Det är ju inte så lätt. Om man inte törs gå fram så att jag är kär i dig. Men det törs man ju inte alltid. Och då gick jag där hemma och tänkte, men han ska få ett kärleksbrev. Skriver ni kärleksbrev? Nej. Gör ni inte? Men det finns ju inget som är så himla roligt att skriva som kärleksbrev. Jag skrev så mycket kärleksbrev som ni kan inte ana. Det blir man bra författare på. Så då ska jag skriva kärleksbrev som tzatziki ska få från Sara. Vad upptäcker jag? Jag kan skriva hur ni pratar, vad ni gör, hur ni tänker. Men jag kunde inte skriva som ni skriver. För då skrev jag så här kärleksbrev och det var bara så dåligt. Alltså bara så här, tantvarning, tantvarning, tantvarning. Alltså det gick inte. Och så gick jag där hemma och tänkte, hur ska jag göra med det här? För så kan det ju vara, det vet ni, om man fastnar så här. Nej, men det här är en sån bra idé. Och så kan man inte, hur gör man? Jag brukar städa. Så jag gick där och städa. Det var jättefint hemma hos oss. Och så kom jag på så här, ja just det, Simon, en av mina söner. Han var så här, Kungsholmens värsta tjejtjusare när han gick så i 2:an, 3:an, 4:an och 5:an.
Och han var väldigt sentimental. Vet ni vad det är? Där man bara så här, har svårt att kasta minnen och så. Så jag visste, för jag hade städat så mycket, även hans rum, så jag visste att han hade en hel hög med kärleksbrev som han hade fått av riktiga tjejer. Så gick jag till honom och så sa så här: hur du Simon, kan jag få läsa dina kärleksbrev? Och han bara, nej, tror inte det. Och så här, men snälla, snälla, nej, kärleksbrev är privat, säger han då. Och jag tjatar och tjatar och tjatar och han är helt bara, nej. Men, mina damer och mina herrar, allt är till salu, lärde jag då. Även kärleksbrev. Så för 100 kronor fick jag Simons kärleksbrev. Som faktiskt helt riktiga tjejer hade skrivit till honom. Fantastiska brev. Helt fantastiska brev. Som jag löste och så här, bara rådnade lite också. För det var ju inte bara så att jag hade fått kärleksbrev. Jag visste ju vem de var, flickorna. Det var ju sådana som ni. Och jag visste ju hur gamla de hade varit när de skrev dem. Och det var ju som att gå in i en sån här Harry Potter-portal. Alltså som vuxen och mamma. Till en mycket, mycket förbjuden som mamma, vuxen där. Jag fick lära mig ett nytt ord. Tungrullare. Hade jag aldrig hela mitt liv hört. Och jag fick lära mig så här hångeltips. Som till exempel att det var enklare om man så här ville pussas. Så är man ju lite generad. Så då var det bra om man satte sig under täcket. Så syntes man inte. Så de breven har jag inte skrivit. Alltså nu ger jag bara ska läsa en pyttebit ur ett brev som alltså jag den här. Det är hemskt. De skulle varit med som liksom medförfattare, de här tjejerna. Men de vill inte stå med sina namn. Det är lite... Så här bra blev det. Hej tzatziki. Det var jättekul hemma hos dig när vi var under täcket och lekte tält och gjorde tungrullare. Jag vill gärna göra det igen. Hoppas att du vill det. Hoppas att du gillar presenten. Det första hjärtat är mitt. Det andra hjärtat är ditt. Du är den snyggaste killen i hela klassen och det har du alltid varit. Du har aldrig varit så kär som nu. Svara snart. I love you. Faktiskt är det bra. Men det slutade i alla fall med att jag var tvungen att... Det blev mycket kärlek i boken, kan man säga. Så då blev jag tvungen att skriva den sista avslutande boken om tzatziki. Och då hade jag ju lärt mig att om man börjar skriva om någonting så bör man helst göra klart det. Man kan inte skriva. Man kan ju det, man får skriva precis vad man vill. Men om man inte vill få jättemycket mejl och brev så har man skrivit så att farfar håller på att dö. Då måste man nästan avsluta med att han dör eller att han blir frisk. Att man så gärna vill veta. Och så finns det en sån här kille som heter Mårten Pissrott i de där böckerna som är jättedum. Och då hade jag också förstått att ja men stackars Mårten, han måste ju också få det bra. Vi kan inte lämna honom bara där. Att det är hemskt för honom. Så då lärde jag mig att man ska sluta böcker också. På ett speciellt sätt.